Mitt första uttalande är att jag ska fatta mig kort om ett stort ämne. Detta är ju egentligen en omöjlig uppgift, kan jag säga. Jag kan också säga det att prata om natursyn i förändring idag, även om man begränsar sig till Sverige, tycker jag på sätt och vis en svårare uppgift än det var för ett par årtionden sedan. Då får ni också en antydan om hur länge jag pratar om sådana här saker. Man kan ställa sådana här frågor. Jag ska återkomma till den alldeles som en stund på slutet. Om natur eller miljö. Liksom någonting som händer här med de här begreppen som jag tror är väldigt viktigt. Det var faktiskt så att man övervägde att kalla Naturvårdsverket Miljövårdsverket. Men 1967 kändes det lite shaky med miljö. Förändring är ett viktigt tema. Och ni kanske såg den här filmen, jag vet inte. Men så föreställde man sig framtiden en gång. Så här föreställde man den sig också samma år som jag föddes. Då skulle man göra så här år 2000. Och man skulle också effektivisera skötseln av hemmen och så här. Som representant för Tekniska högskolan blir man oerhört stolt över såna här ingenjörsvisioner. Och de som har funderat mycket om framtiden, de får i vissa fall till Nobelpris som denne fantastiska man. Han är inte den mest kända Nobelpristagarna, Charles Richer. Han blir sedermera ordförande i den internationella parapsykologiska organisationen, vilket är lite oväntat för en medicinare med Nobelpris. Men han hade också mycket åsikter redan 1892 om hur världen skulle se ut året 1992. Så där har vi facit. Och för att göra en lång historia kort, det kan inte bli på något annat sätt, denna korta tid som jag har till förfogande, så kan man säga att ingenting stämde. Allt blev fel i hans bok. Och jag säger detta som ett litet memento. Den här bilden har jag stulit, eller lånat ska jag säga, av Anna Hadders, en ekolog som jobbar på museet i Kristianstad. Där har de jobbat med ett projekt under de senaste åren som heter just så här. Och jag älskar det här projektet därför att det handlar om hur nya svenskar kommer in i den här så kallade svenska naturen. De har ju också en natursyn naturligtvis. Vi har alla någon sorts syn på det här vi kallar för natur. Och många av dem är lite undrande då inför de här svenskarna. De får gärna ut på helgen särskilt. Och så har de med sig, de täljer pinnar och så har de med sig korv. Och så sätter de en korv på den där pinnen och så tänder de en brasa. Och så på vissa ställen, inte på alla ställen, tänder man den där brasan. Det finns vissa ställen som är lämpade för att tända brasor. Och så eldar man och grillar och så småningom blir korven varm och då stoppar man den i munnen och säger någonting. Det är en helt annan bild av naturen som man får om man går tillbaks till exempel sånt här symboliskt måleri. Ganska precis 100 år sedan av Edvard Munch, förvisso norrman, men det hängde mycket ihop i Skandinavien. Det är en natur som väcker känslor och som fortfarande finns kvar någonstans inom oss som en klangbotten. Den här är natur jag älskar på många sätt. Lite förkättrad och orättvist som man rynkar på näsan åt den. Erik Lundberg, den fantastiska arkitekten och förut också lärare på KTH, som låg bakom den här stora Messaredammen uppe i Luleälven. Och han hade fina uttalanden om rasmassorna. De skulle lämnas precis som de var. Ingen försköning. Det här är stort. Det här är väldigt mäktigt och det är vackert och det ska man hålla fast vid. Man kan anlägga fler aspekter på den här bilden, till exempel om man ser det från samisk horisont eller om man ser det från ekologisk eller så. Men det finns många röster och intressen. Och som ni märker försöker jag att redan här kontrastera olika bilder av naturen för att säga att det finns konkurrens. Alltid konkurrens i naturen om vad som ska gälla. Väldigt viktigt för det här som vi hörde Bo Sköld säga alldeles inledningsvis om att vi vill ut. Ut är ett oerhört positivt värdeladdat ord i svenskan. Ännu mer så i norskan. Där har man gjort en särskild, Nina Vitorsek har gjort en stor studie av orden ute och inne. Och i Norge så är det så att inne, då måste man ha väldigt bra argument. Ute behövs inga argument, det är bara att göra det om man blir uppskattad. Den här bilden är ju ny förstås. Vi har lärt oss det här på ungefär 100 år. Det börjar med sådana här bilder, turistföreningen är viktig. Det finns en massa som för ut och lär oss den här bilden. Vi lär oss den i skolorna. Vi lär oss friluftsliv. Vi blir världsbäst på friluftsliv. Vi blir världsbäst på grilla. Ingen tvekan om den saken. Vi blir ganska bra på att jaga också.
Och det är vissa grupper i samhället som leder den här utvecklingen, olika sociala eliter som gör att vi lär oss det. Och det är en mycket nordisk företeelse. Och det är klart att sätter man in en jägare med bössa i den här bilden så händer det någonting. För det första syns han inte, för det är lite perspektiv. Men ni förstår vad jag menar. Det är lite grann så att här ska man ja, till exempel ro så här och titta och begrunda och fyllas av andakt. Men man kanske inte ska panga på. Och man kan gå till Danmark och då kan det bli ännu mer finstämt och lågmält. Särskilt i Hammershøis måleri. Här är det inte pang-pang, utan här är det någonting annat som pågår. Men stämningarna är med oss i det kollektiva minnet. Så att när någon då vill göra någonting där det smäller lite eller där man river upp någonting i marken så, där, så har man på något sätt, måste man ha ett argument. Och i Solbergs måleri, Rondane, i till och med lite religiöst kan man känna här. Och jag tycker jättemycket om det här. Och så har man det här i Finland, Gallenkallela. Det finns liksom i hela den nordiska traditionen. Det är ovanligt starkt här. Det finns inte riktigt på samma sätt i andra delar av världen. Det varierar. Den anglosaxiska delen av världen, den protestantiska, är det här mest utvecklat. Kommer till katolska länder eller andra delar av världen så finns det inte riktigt på samma sätt. Men ni ser på den här bilden uppe i ena hörnet så ser ni någonting. Det är en bro där. I Matraforsen. Där det först inte fanns någon bro förstås, utan sen så det är faktiskt kraftverksbolaget som ger ett uppdrag till Gallenkallela att han ska få måla det här, och han gör en serie målningar under olika årstider. Vinterbilderna är kanske de mest kända, och den här platsen får en ikonisk status i finländsk tradition, och man åker till och med dit för att begå självmord faktiskt. Man fick ha lite polisbevakning vissa tider, så poppis var det. Och så småningom blir det kraftverk. Och då blir det någonting helt annat. Och det är klart att såna här fasförskjutningar i vad vi gör med naturen, de går inte spårlöst förbi. Det byggs upp opinioner, det blir kontroverser. Och hela 1900-talet är fullt av detta. Så att när vi nu debatterar vad som är rätt och fel när det gäller jakten, vem som ska göra vad, vem som ska få plats i landskapet, så ingår det här redan i en stor panoramabild av såna här konflikter. Det är viktigt ändå att komma ihåg att de här högstämda, sublima bilderna av naturen, de finns också i tekniken. När man bygger infrastruktur i landskapet. Finns även här, men den här bilden har jag tagit från omslaget till en kollegas bok om USA. Det här är Hooverdammen där den håller på att byggas. Coloradofloden. Och det är ju ett mäktigt byggnadsverk. Och särskilt i amerikansk tradition kanske, och en del andra håll också. Inte minst Sovjetunionen, fast med helt andra förtecken. Finns det liksom en dyrkan av de här storslagna inslagen i landskapet. Vi har dem i Sverige också. Inte minst till exempel den här kraftverksdammen. Men det har inte blivit en hoverdamm av det. Det är fortfarande mest något som stör. Så finns det andra röster i den här svenska 1900-talet. Rösternas antal ökar hela tiden. Det är ett annat budskap jag har. Det blir fler och fler som yttrar sig. Och de har sofistikerade budskap. Elin Wägner, författaren och ledamoten av Svenska Akademin, skrev ett par viktiga böcker i början på 40-talet. Jag läste nyligen om sista kapitlet i Veckaklocka, för jag var ombedd av en tidskrift att göra en reflektion över detta kapitel. Märklig upplevelse. Inte så långt härifrån, någonstans i Sörmland eller lite söderut, kanske var det Småland. Jag är norrlänning så jag tycker avstånden är inte så himla noga. Då satt de ett sorts grötätarsällskap i det kapitlet kring ett bord och diskuterade hur de skulle egentligen bäst ha det. Kriget pågick för fullt någonstans där ute, men hur ska man organisera sitt liv egentligen? Spännande att läsa den diskussionen 70 år senare, för vad de diskuterade det var hur stressigt allting var, hur onödigt allt de höll på med var, hur man egentligen borde leva ett annat liv än det man gjorde och sådär, och inte byta köksinredning varje år. Och den typen av frågor. Det var liksom livspusslet anno 1941. Och vad kom de fram till då? Jo, de kom fram till att de borde oftare ha sådana diskussioner. Och det här är väldigt viktigt för att förstå en sån som Elin Wägner, som är en av de här motrösterna kan man säga. Det viktiga finns ofta nära. Det viktiga bör få ta tid. Tid är ett jätteviktigt ord i det här budskapet. Och tiden då är på något sätt också en motståndsrörelse. Och här ser vi henne på sin egen gård. Och det var nere i Småland faktiskt, inte här. Okay. Jag tycker om det här att när en av hennes vänner, Flore Gate, fyllde år
Vad fick hon då? Hon fick en gödselvass. Alltså det är liksom den högsta av alla gåvor. Det är gödseln. Vad var det han sa? Rösjö, den gamla odlingsprofeten. Småbruk, dyra ord, du famnar allt. Och gödsel, det var liksom hans. Det var, gödsel är egentligen den enda äkta valutan, menar han. Och så har vi såna här som går in i städerna och jobbar med Anna Lindhagen i det här fallet. Som ju engagerar sig, som hela släkten Lindhagen alltid har gjort, i Stockholms grönområden, skulle man kunna säga. Träplantering som symbolisk handling. Träplanteringen är ju både en produktiv grej för landets fromma. Selma Lagerlöf skrev om detta i Nils Holgersson. Men det är också den här handlingen man skickar till Kenya och andra länder, så skickar man såna här checkar på trä med tidningen Vi och så vidare. Det finns någonting som nu finns det planetär skala på det här. Sen har vi då den här rösten som kommer mer och mer under 1900-talet i form av vetenskapen. Naturskyddsföreningen är ju idag en bred folkrörelse, kan man säga, en stor organisation. Men för inte så länge sedan var den en liten elitrörelse, väldigt mycket befolkad av forskare. Och det är männen här, kan man säga. Kvinnorna var medföljande på den tiden. Nu är det inte riktigt så längre, dessbättre. Och tittar man då efter framträdande gestalter, kan man ju lyfta fram Sten Selander på nytt. En författare, kollega i akademin också, och Lapplandskännare, skrev den här boken Det levande landskapet i Sverige, som på något sätt är också kommer i en väldigt intressant tid strax efter kriget, och det håller på att ske någonting med naturskyddet. Fram till dess var det väldigt mycket just nationellt, och argumenten kunde vara väldigt nationella, till exempel från de första nationalparkerna 1909. Men det duger inte riktigt längre. Selander är redan lite grann passé när han producerar den här boken, även om den ju är en mäktigt verk. Utan då har sånt här börjat komma in. Lite mera science, det är lite mera siffror, det är lite mera prognoser, det är lite mera tillbaks till Regé. Och så börjar man undra, men blir det rätt då? Han hade ju så fel, Regé 1892. Men det är en ny form av expertis som blandas in, nya röster. Och mer blir det faktiskt expertis som styr utvecklingen av det här. Och konkurrensen med de här sublima naturbilderna blir allt mer påtaglig. Och då kunde man ju rita såna här befolkningsökningssvampar som påminner om de atomprovsmoln som också pågick i tiden under det kalla kriget. Avslutningsvis här då, för Kjell ska få strax komma in, vill jag säga några saker lite mer i punktform. Ett tema som jag har antytt redan, men som jag vill förstärka, det är vad jag vill kalla för landskapets professionalisering. De här rösterna som anmäler sig, de är tillhör ofta professionella. Torsten Egerstrand, geografen, använder uttrycket åtgärdsbeläggning. Det är ju både den infrastruktur som lägger ut sig över landskapet och växer hela tiden, men också de åtgärder vi politiskt vidtar. Räfsa igenom 1900-talet och ni hittar många paragrafer, kan man säga. Det är en stor samling. Och det här ökar ju trängseln i landskapsrummet, kan man säga. Antalet experter ökar formidabelt. Det finns oerhört få landskapsexperter 1900. Nu vimlar det av dem. En hel del sitter i detta rum. De kryllar som sorkar överallt i samhället. Och det innebär också att i någon mening blir konfliktytorna fler och fler. Samtidigt som verktygslådan innehåller mer och mer också. Den blir mer och mer sofistikerad. En del saker, när man har det så, tycker några att de där redskapen är irrelevanta. Eller rent av felaktiga. Jag har en bättre teori. Och så plötsligt börjar man gräla. Man var rimligt överens, kan jag tycka. Jag sysslar väldigt mycket med perioden kring 1900. Jag läste allt på den tiden. Till och med den tidiga jaktlitteraturen på 1800-talet. Men då, visst grälar man då också. Men jag tycker faktiskt man har större skäl att gräla idag. Vilket ju på sätt och vis är en intressant utveckling av mer kunskap. Jag skulle vilja fasindela den här senaste perioden lite vagt här. Före 1900 ganska få regleringar. Också stora delar av 1800-talet är ganska liberalt präglade. Som man liksom tyckte, släpp, om inte fångarna loss, så släpp entreprenörerna loss, blir nog bra. Sen kom en intensiv regleringsfas i slutet av 1800-talet och början 1900-talet. Då har vi många skogsvårdslagar, vi har Norrlandsförbudslagen, vi har dimensionslagar i skogsbruket, vi har reservatsbildningar och nationalparkerna naturligtvis framför allt. Sen kommer en ganska lång period av fortsatt reservatsbildning och så, men också utav vad man kan säga är ett socialt naturskydd.
Det var också en lång uppbyggnad av välfärdsstaten. Man kan säga att naturen blev en del av välfärdsstaten. Det skulle bli tillgänglig för alla. Man hävdade starkt allemansrätten. Man ägnade sig åt tätortsnära natur. Man populariserade, kan man säga. Och man förde ut den i skolor och via museer och så. Och sen kommer under senare del, när scientismen har kommit in då med mer vetenskap, så kommer en period när man börjar gå ifrån. Där är vi fortfarande, tror jag. Gå ifrån reservatstanken, gå ifrån den här att man ska skilja mellan brukandet och bevarandet. Man vill försöka föra tillbaka dem ihop igen. Och det är en mycket intressant utveckling som på många sätt gör att trängseln ökar ytterligare. Så länge man hade reservat här och bruk där, så var det på sätt och vis tydligare spelregler. Nu ska man sambruka. Och det här hör ihop med många ting som jag inte hinner prata om nu, om hållbarhetsdimensionens inträde, den ekologiska moderniseringen och så vidare. Och tillbaks då där jag började med det här med natur och miljö. Att jag tycker att det är svårare att prata om det här idag än för 20 år sedan. Det hänger just ihop med att den här, ska vi säga, hopkletningen ökar. Det påminner mig om när jag var barn. Man hade fått Bo pratade om när jag var barn. Jag måste säga om jag var barn också. Det var så att då tyckte jag om att leka med sån här modellera. Det var alltid väldigt förtjusande att få en ny förpackning. För då hade de olika färger, de här stavarna. Men som man hade lekt bara lite grann, så började liksom färgerna blandas. Och efter ett tag var hela lekgruppen alldeles grå. Och jag tyckte det där var en deprimerande historia. Den där. Så tänkte jag ofta, hur ska jag kunna återfå de här färgerna? Att försöka sönderdela den där grå och att få den tillbaka, det var omöjligt. Och lite grann tycker jag det är så nu också. Det är väldigt mycket hop kletat i naturen. En sak är naturbegreppets upplösning. Det är definitivt så att vi rör oss bort från naturbegreppet. Och när Borsöld står och prisar naturen och sådär, som vi gärna gör på söndagarna, så känns det allt mer egendomligt att höra detta. Vad är det egentligen han pratar om för någonting? Var är naturen? Gå ut här i skogen, är det där naturen är? Eller börjar den redan här inne? Det är verkligen inte enkelt. Vi har definitivt en framväxt av begrepp som miljö och olika avledningar av det. Vilket för tankarna till andra håll. Mycket mer tankarna till att några specialister ska tänka på detta åt oss. Vi har också en dimension rörelse från natur till naturresurser. Vilket gör att man kommer över till förvaltning. Lång tradition, väldigt viktig för jakten. Management av jakt och jaktresurser. Vi måste skjuta av, som det heter. Inte bara skjuta, utan skjuta av. Ungefär som man hugger av skog, för att man måste förvalta det som en resurs. Vi går också från natur till landskap, till byggd miljö. Och framförallt så har vi en tendens på senaste årtiondena att gå från bevarande av natur till att medge att vi skapar natur. Inte bara bevara, för bevara kan vi inte göra. Nya biologin säger, och ekologin säger väldigt tydligt, det finns inget status quo. Det finns ingen toppposition, så att säga. Den gamla klimaxekologin är passé. Det är mycket mer dynamiskt, vilket gör det svårare hela tiden för oss. Och det här menar jag då på någon hög nivå. Det påverkar jakten väldigt mycket. Alltså. Alla rösterna i landskapet påverkar jakten. Professionaliseringen påverkar. Man kan inte längre vara herre i eget hus på samma sätt som man var tidigare. Oavsett om man är liten eller stor jägare. Bedömningar, lagstiftning underbyggs med vetenskap. Olika andra intressen tränger sig in. Och sen det här som kanske är min favoritgrej, det här med vetenskapliggörandet, som jag menar också är oerhört fundamentalt och besynnerligt illa undersökt. Varför är dessa jaktregler utformade som de är vid varje given tidpunkt? Varför ändras de? Hur ser kunskapsläget ut? Det är en fråga jag har intresserat 15-20 år, men ändå inte riktigt kommit till skott, så att säga, med att göra den forskningen. Och det skulle jag verkligen vilja göra, så att sponsorer kan gärna prata med mig här under lunchen. Så ska vi ordna någonting. Men här ligger väl mitt huvudbudskap då. Och då kan man säga en sista knorr kanske på det här med jakten. Jag satt på bussen och tänkte att titta ut på den här skogen. Alltså, jag visste inte om jag skulle tycka att den var vacker eller inte. Men jag tänkte att jakt, vad är det egentligen för någonting? Och då, jag har jagat lite själv. Min pappa är aktiv jägare. Och så där. Jakten finns i mina hemtrakter väldigt mycket. Där är det ju ett husbehovsbruk. Och jag har förstått av den här fina boken som Roger och Kjell har skrivit, att där står det väldigt tydligt att om man bara kommer hem med en fasan eller en älg eller så, då är man godkänd. Då tycker folket att det är helt okej. Okay, men är man bara ute och pangar på liksom för sitt höga nöjes skull, då tycker folket inte att det är bra. Jag tror att väldigt djupa folkliga rötter. Är det en näring? Och om det nu är en näring, är den lönsam?
Vad kostar en ren? Hette en ESO-rapport för några år sedan. Det visade sig att en ren är helt olönsam. Hur är det med en älg egentligen? Turism, ja det är klart. Kanske är en sorts turism, en sorts hemmaturism. Är det en kultur? Kanske jägarna helt enkelt är en sorts utrotningshotad art. Ungefär som bonderörelsen försökte framställa sig. Det finns många utrotningshotade arter. En av dem bär keps. Det löd ju deras fina paroll som de satt upp på lagom håll från motorvägarna så att man skulle se liksom den där trafikfaran. Är det en skyddsvärd art? Ja, några skulle kanske hävda detta. Det finns mycket karikatyrteckningar av jägare. Det är ju småputtriga gubbar oftast som är ute i skogen. Och sen då är det en resursvandring. Är det så att de här gör ett jobb? Vi kanske ska betala dem. Jag måste gå alltid med pappa när jag gick ut i akten. Ni borde ni betalar licenspengar, era dumbommar. Ta betalt av skogsbolagen. Ni sköter ju om det åt dem. Är det en form av landskapsvård? Eller är det någon sorts miljöfara som är ute och går här? Det finns, jag tror att hur man definierar och kategoriserar jakten och dess utövare och dess folk leder till väldigt olika konsekvenser när det gäller hur det folkliga stödet ser ut och hur kanske ytterst lagstiftaren ser på det hela. Och sen sa avslutningsvis Borsjölden en väldigt viktig sak att vi har vår svenska natursyn och sådär. Har vi det egentligen? Jag tror att vi är väldigt påverkade av internationella tendenser och trender. EU trycker på hela tiden på gott och ont och världen är stor och den lilla tuva som vi en gång hade, tuvans landskap kring skon som Harry Martinsson talade om, det man måste känna verkligen, det är nu en tuva som är inskriven i en planetär logik. Och detta påverkar även den som går ut med bössan. Tack så mycket. Tackar.